Kopacka. Och Wessel. Skott. Kopacka. Var det där i turen i mål? Linus Ölund. Brynäs har återigen få ut pucken. Men Brynäs. Ja, vilken passning. Kinvall. Kvist. Och Kvist. Två gånger i mål. Brynäs utökar. Oskar Kvist med sitt fjärde mål för. Och då är det en uppförsbacke här för Almtuna. Och här kommer Blomqvist! Det är 3-0! Och då är det drygt 3 minuter kvar. Rudin. En minut kvar i spel 5-3. Kinvall. Kinvall, bra passning in där, Kis! Så elegant av Kinvall. Att bygga självförtroende i övertalssituationer. Wessel. Och där är 5-0, Ölund. Andra målet, tredje poängen. Det här är Linus. Och här är friläge för Rudin. Då är det 6-0 för Brynäs. Powerplay för Almtuna. Karlström. Han gör.